Christer Andersson, förlust mot Örebro FC. Vad har du att säga om matchen? Nej, det är väl ingen bra match överhuvudtaget. Vi är inte riktigt med i första halvlek framförallt. Där vi har inte riktigt vaknat, verkar det som. Och sen, det är mycket nytt nu. Vi har lagt om lite hur vi spelar och hur vi försvarar. Och det märks väldigt tydligt idag. Ny taktik och fler nya spelare, några som kom in den här veckan bland annat. Vad kommer ni göra för att förbättra er och att sätta det här nya? Det är ju så, vi visste att vi skulle ha problem nu i början. Alltså, men sen så hoppas man ändå att vi ska vara så pass med så att vi ändå kan ta poäng. Men idag var vi tyvärr inte ens nära. Vi är inte bekväma i så vi spelar än, och det är så. Det har varit många som spelar fotboll länge och kommer, som du säger, tre nya spelare nu som inte har varit med. Och det kommer ta tid, men det är bara att jobba på. Hur ser du på din insats idag? Tre assist bland annat? Nej, jag tycker väl att lite som laget, andra halvlek kom man igång lite grann, men nej. Det är egentligen, jag tycker bara det är Arvid som får godkänt i vårt lag idag. Och Hamed i första halvlek gör ett jävla jobb liksom, men i övrigt så kan alla kan bättre, mycket bättre. Så är det. Det är bara att jobba. Det finns inga genvägar, det är bara att jobba hårt på varje träning. Tack så mycket. Tack.